Stefan Eriksson. Trollkaren som har stått på scen i snart 20 år. Men vad fick honom att börja trolla? Pappa hade en gammal trolleribok som jag hittade när jag var 12. Men den var inte så... Jag blev inte superintresserad direkt. 5 år senare, jag var 16 eller 17. Och vi åkte på Joe Labero i Göteborg. Det var fantastiskt. Jag var helt bortblåst av liksom hur häftigt trolleri var. Och då gick jag hem och bläddrade i den här trolleriboken. Som helt plötsligt var mer intressant. Och efter det så började jag. Ikväll ska han gå upp på scen. Men hur känns det nu en timme innan showen börjar? Det börjar kännas, inte nervöst, men pirrigt. Jag börjar komma in i karaktären som är den jag är här när jag tror. Trolleri för mig är den bästa kreativa liksom, outlet som jag har. Alltså... Jag kan sitta på kammaren och fnula på grejer och fundera ut så här tekniska lösningar. Och sen, den roligaste delen är ju att testa sakerna framför en publik. Tiden som man behöver för att träna in ett nytt trick varierar. Att ställa sig på en scen och bara packa upp någonting och riva av det, det är liksom inte där, det är inte där magin händer. För mig så är trolleri presentationen runt. Tycker du om konsten? 2 tummar upp. Många undrar om det går att leva på trolleri. Och det går att leva på trolleri. Det är, liksom alla kulturyttringar, det är svårt. Det tar många år innan du kanske hittar en publik. Och många, liksom även jag, har andra jobb i sidan om. Men det går att leva på. Det är... Ja, minst ett 50-tal i alla fall i Sverige som på heltid lever på trolleri. Har han något tips för dig som vill börja med trolleri? Ett tips om du vill börja med trolleri är att träffa någon annan som också håller på. Och finns det ingen annan så finns det en utmärkt trolleriförening som heter Svensk Magisk Cirkel som du kan gå med i och träffa andra som bor runt omkring dig. Om du brinner för någonting, försök att göra det till någonting som du kan göra ofta och liksom dela med andra. Det är vad jag har gjort med trolleri och det gynnar mig personligen så otroligt mycket att få göra det här. Jag hoppas att jag kan trolla för dig någon gång. Det är så fint här. Ja, just det. Just du. Hej då.